jag för min del så tycker jag att det är, för det första att det är väldigt enkelt att jobba med dem. Det är självfrontande, vi har mycket mindre svinn på dem. Vi tjänar mer pengar. Och dessutom så är mina axlar lättare när jag går hem, för det är snyggt i butiken. Testa i 3 år.